I mars i fjol stod det klart att nya regler skulle komma att införas i skolans läroplaner från och med 1 juli i år. Förändringarna innebär bland annat att skolan ska stärka elevernas digitala kompetens. Och syftet och målet från regeringen är att eleverna ska kunna möta den tekniska och digitala utvecklingen i samhället. Det fick några entusiaster att börja klura på hur skolorna i Köping i sin tur skulle kunna möta förändringarna i läroplanen. Lösningen blev sajten köpingkodar.nu. Det har ju tillkommit ett avsnitt med programmering i vårt uppdrag, och då vill vi ha någonting som likriktar lite grann, att ge lite likvärdighet oberoende på vart man går någonstans på skolorna. Och sen så ett stöd för de som ska utföra det, våra lärare. Jag har ju jobbat med programmering tidigare på Comtech i olika former. Alltså det var mycket att börja där och samla ihop det material som vi redan hade. Och sen försöka titta på vad läroplanen sa, vilken matematiken och tekniken, vad de ville ha för olika sorts programmering. Och sen jobba fram nytt material och titta mycket på nätet, vad andra gjort. Så vi har ju samlat material från andra också. Allt är inte vårt eget. Utan vi samlar de bästa sakerna vi hittar lite här och där. Och den tekniska utvecklingen och digitaliseringen av samhället ställer allt högre krav på den enskilde medborgaren. Och från och med höstterminen 2018 har programmering alltså införts i flera olika ämnen i grundskolan och gymnasiet. Framförallt inom teknik och matematik, men även i förskolan och särskolan. Sajten eller plattformen köpingkodar.nu är uppdelad och organiserad utifrån olika årskurserna och är både ett stöd och en inspirationskälla som riktar sig till såväl lärare, skolpersonal och elever. Här finns bland annat information om programmering och kodning med JavaScript som grundspråk. Här finns också tips och länkar till andra kunskapsportaler och inte minst information om källkritik som även det är reglerat i den uppdaterade läroplanen. Och här kan lärare även boka robotar för programmering. Vet, många lärare är igång med det här redan. Det är mycket analog programmering för de yngre barnen, alltså utan dator. Där man lär sig hur man bygger upp ett program för en robot eller en dator och så. Och lärarna är igång, och de som inte är igång, de ringer och säger: hej Lilian, kan du komma ut och hjälpa oss att komma igång? Och då åker jag ut och håller en första lektion så de ska se att det är ganska enkelt. Det är inte så komplext som man tror. Programmering är en jätteviktig kunskap och förmåga i vårt samhälle. Och det här vill vi lägga en bra grund till. Och sen har vi satt några förväntade mål vid olika åldrar i vår skola. Så vi har en liten tanke om hur långt man ska ha kommit när man slutar årskurs 6 och hur långt man ska ha kommit när man slutar årskurs 9. Den entusiastiska projektgruppen bakom köpingkodar.nu var tidigt ute med sina planer och idéer och hade redan sjösatt sajten innan de nya reglerna trädde kraft i somras. Rent pedagogiskt har man utgått från de kunskapskrav som gymnasieeleverna ska uppnå och sen backat ner i grundskolan och de respektive årskurserna. Sen står det lärarna fritt att använda materialet i sin lektionsplanering. Och förutom Lilian och Anders har gruppen också innefattat lärarna Birger Eriksson och Linda Eriksson. Den sistnämnda är även uppmärksammad IT-pedagog på Karlbergsskolan. Linda har ju varit med som en rådgivare under processen för att titta på: stämmer det här, är det här vi vill, var ska vi nå för ungarna när eleverna kommer upp till högstadiet, vad behöver de kunna? Så hon har ju varit med på det sättet som en rådgivare i våra möten då. Och givetvis har projektgruppen satt upp egna mål. Vi är glada om vi kan nå alla lärarna i Köpings kommun så att de använder det här så att alla elever får likvärdig undervisning. Det tror vi är väldigt viktigt, för då vet vi att vi slussar ut en massa ungar som kan en himla massa. Sajten är fortfarande under uppbyggnad och utveckling. Men helt klar och komplett kommer den förstås aldrig att bli, då ju utvecklingen och tekniken ständigt förändras. Utmaningarna är att hålla det up to date, eftersom det händer så mycket när olika appar utvecklas. Vi måste hänga med och ändra vårt underlag så att det stämmer. Så att lärarna alltid har ett aktuellt underlag att jobba med.